klicka. Okay. Ja, det var länge sedan vi sågs. Det måste gått ett år. Tiden rinner förbi. Vuxna människor har ingen tid. Och här står vi på torget och vi springer omkring bland all trafik och skriker. Vi skriker: vem har lurat alla barnen? Det här är inte allt som finns. Här är inte allt som finns. Det finns mer, det finns mer. Och det är vi som bestämmer.